Jag har tidigare gjort ett flertal vindskulpturer och installationer där jag skapar låg friktion genom att hela rotorn flyter på vatten. På det här sättet blir konstruktionen väldigt simpel och man slipper använda oljebaserade smörjmedel. En tanke som jag har haft är att man med hjälp av värmefriktion ska kunna värma vattnet i den här behållaren där rotorn flyter. Ett värmekraftverk som bygger på de här principerna skulle vara ytterst lågteknologiskt. Det kräver inga elektriska system och har bara en enda rörlig del, rotorn. För att testa om den här idén fungerar så byggde jag ett enkelt system av restmaterial som jag hade till hands. Jag skapade en räfflad yta utanpå en tumburk och fäst en bit myggnät på insidan av en petflaska. Med hjälp av skruvdragare skapade jag värmefriktion och värmde upp vattnet i den här isolerade behållaren. De vetenskapliga mätmetoderna var förstås bristfälliga i det här projektet. Jag vill främst visa att det finns en potential i det här konceptet. Jag är övertygad om att om man ska optimera strukturen på flytkroppens mantelyta och vattenbehållarens insida så ska man kunna värma vattnet snabbare. Och om man skalar upp konstruktionen så kan man förstås värma större vattenvolymer. Ifall man kopplar in en värmeväxlare så kunde man kanske värma vatten för husbehov. Eller varför inte pumpa in varmvatten i redan existerande fjärrvärmenätverk. För några år sedan i samband med en isfestival så satte jag 6 ton is i rotation med hjälp av några gamla påslakan. Jag kom då osökt att tänka på Flywheel Energy Storage Systems där svänghjul svävar i magnetfält och roterar snabbt i vakuum. På det viset kan man lagra energi på ett mekaniskt sätt. I Finland behöver vi som bekant mest energi under vinterhalvåret. Kanske vi skulle kunna skapa och tillfälligt mellanlagra energi i stora roterande isflak. För några år sedan gjorde jag skulpturen Vindobelisk som symboliserar den nödvändiga övergången från fossil till förnyelsebar energi. Skulpturens tak samlar upp regnvatten och det kärl som turbinen roterar i fylls automatiskt. Efter 3 års drift kan jag konstatera att den här smörjningen är helt underhållsfri. En möjlig förbättring skulle vara att ha en konisk flytkropp så att turbinen pressas uppåt vintertid när vattnet fryser. Då skulle man kunna dra nytta av den låga friktionen mellan blankt stål och is. Jag ser själv de här konstprojekten främst som konceptuella. Jag har varken kunskapen eller resurserna för att vidareutveckla dem till något storskaligt. Men finns det någon hemmasnickrare eller ingenjör som nappar på idén så är det förstås fritt fram att vidareutveckla. Tyvärr bygger en stor del av den gröna omställningen på nykolonialism. Till exempel genom att öppna nya gruvor och bygga vindkraftsparker i glesbygd. Samtidigt som den största energiförbrukningen sker i storstäderna. Kanske den stora svarta kolhögen i centrala Helsingfors ska kunna ersättas med ett antal vinddrivna värmekraftverk som kopplas till fjärrvärmenätverket. För
För att ännu grovt illustrera de här idéerna så testar jag ännu några gamla turbinmodeller som jag har gjort. Den är relativt ljudlösa modell som påminner om en helikopterrotor kunde eventuellt integreras på taket av höga byggnader och kopplas in till byggnadens eget fjärrvärmesystem.